någonstans där. Fan, vad det åker häst och vagnar i fan fordon överallt. För liksom om du kommer ihåg i Red Dead, Dutch var ju gråhårig. Mm. Och likadant Bill var gråhårig. Och liksom så det var ju en bra bit efter vad det är där. Ja. Yeah. Fan, är han död? Vem? Mister? Jag kan inte snacka med... Ja, han är död nog. Han är stendöd. Kom, jag vill tänka mig att han kom in ridande så. Oh fuck. Vadå you shit bastard? Det var inte jag som dödade han. Han är död. Det är ett ex. Oh my god. Fick han en hjärtattack eller vad hände? Dag ett i Red Dead. Here we go. Here we go. My fucking snubbe dog på en